Norrlands skuggsida i ett samarbete med ABF Norr i Luleå. Jag hoppas att allt är bra med er. Med mig är det superbra. Hör mina kära vänner, vet ni vad? Idag har vi inte vilken gäst som helst. Idag har vi en väldigt speciell gäst. Och det är Alva. Vi hälsar Alma heter hon. Sorry. Jag blandar ihop. Alma, hjärtligt välkommen. Hej Alma, allt väl med dig? Jo då, hej. Hej, vad härligt. Vem är du då? En ganska normal människa som försöker hitta ett sätt i tillvaron och leva på. Ja. Du är ju Björns fru. Och Björn var ju här i ett avsnitt här tidigare. Och berättade sina upplevelser och sin historia. Och ni har ju samma historia som ni delar på, givetvis. Ja. Det är väldigt tragiskt. Det enda jag kan säga, jag beklagar hjärtligt otroligt mycket. För det spelar ingen roll vad man än säger. Så tror jag inte att det hjälper. Alltså att man säger ja men jag förstår dig eller att, för det gör man inte. Nej, ingen kan förstå om man inte har gått igenom det. Nej, det är det jag menar. Det är därför det enda jag kan säga. Jag beklagar otroligt mycket. Och jag är väldigt ledsen för er skull. Men innan vi går in på det så tänkte jag, kan du kanske berätta lite om vem du är, vad du gör och lite sådär. Ja, vad gör jag? Jag jobbar ju i en matbutik. Ja. Inne i Boden. Och ja, på vardagarna när jag är ledig sköter jag hemmet. Småskriver. Okej, du skriver. Vad spännande. Är det tankar, en bok eller vad skriver du? Det blir som små romaner på saker som jag kanske har sett eller någonting som jag gör min egen version på. Okej, men gud vad spännande, för vet du vad? Jag håller ju på att skriva en självbiografi. Okej. Så då kanske jag kan fråga dig om råd och tips, för jag är värdelös. Ja. Så vad kul, men gud vad spännande. Alltså tänk dig, man förvånas som människor. Alltså när man hör så här. För jag ser ju dig och allt, jag har pratat lite med dig och sånt där. Ja. Men att det finns så mycket mer, alltså förstår du hur jag menar? Så att det är det som jag tycker är väldigt, vad ska man säga, väldigt spännande. Den här kontakten med olika människor. Ja. För man lär sig något nytt varje dag. Ja, men det gör man. Det gör man. Du, jag måste fråga, jag ser du bär på ett kors. Ja, det stämmer. Är du troende kristen? Jag är troende. Okej. Och jag jobbar ju som kyrkvärd uppe i Överluleå kyrka också. Det är väl kanske 2 gånger i månaden eller någonting man är där och tjänstgör. Okej. Det skiftar lite grann beroende på. Okej, men vad spännande. Vad kul. Vad gör du som kyrkvärd då? Är det lite kollekt och biblar och sånt där? Jag hjälper till att ta kollekten. Ja. Jag hälsar folk välkomna när de kommer till kyrkan. Ja. Och delar ut gudstjänstförordningarna och psalmböckerna. Okej. Jag hjälper till och läser texter. Ja. Och dukar fram altaret inför nattvarden. Ja, men det låter ju det ska vara. Det låter ju väldigt spännande sådär. Ja. För vet du, när jag var liten, jag var ju korsbärare i domkyrkan. I processionen alltid. Ja. Och så hjälpte jag till att sätta upp de här siffrorna till psalmerna. Hjälpte att ta fram det här nattvardet och lite sånt där. Ja, det är det vi gör. Vi dukar ju fram nattvarden så att den finns där på altaret. När prästen då ska
När han kommer till den biten. Ja, men alltså tänk dig, det är som jag brukar säga, världen är så Mm. liten. Vi har gjort något liknande, alltså jag har gjort något liknande som du gör. Mm. Och det är som, jag var ju med i juniorerna och Mm. seniorerna och allt det här och konfirmerat mig. Och min familj var ju väldigt troende sådär inom katolismen. Mm. Men sen när vi kom till Sverige då var vi ju protestanter, för det var ju Ja. den närmaste katolismen som fanns. För på den tiden fanns det inte katolska församlingar i Norrbotten Nej. som det gör nu. Mm. Så att, och vi tyckte att, eller mina föräldrar för den delen tyckte att det var ju lite bättre med kristendom, alltså den här kristendomen. Den är lättare. Lutheranska. Mm. Den är det. Den är inte lika strikt som den katolska kyrkans. Nej. Jag gick ju katolsk skola när jag var liten. Mina lärare var nunnor. Ja. Så då kan du förstå varför jag kanske tagit lite avstånd från. Ja, absolut. Sen har det tyvärr förekommit saker som man inte tror att en präst ska göra Nej. inom katolska kyrkan. Men jag tror att det finns lite överallt. Men de är ju väldigt representerade, om man säger så, inom det. Tyvärr. Tyvärr. Och då tänkte jag så här, nu berättar jag lite så du förstår min tanke. Varför jag tappade lite den här tron. På grund av att det jag har sett när jag gick skolan när jag var liten. Hur det var i katolska kyrkan och allt det här. Sen när vi kom in i svenska kyrkan då var det ju lite mer fritt som du säger. Och då fick man ju en liten annan tanke, men den där lilla, vad ska man säga, nålen ligger och trycker ändå lite grann. Så att jag tror på någonting. Ja. För vi kan ju inte bara komma upp så där från ingenstans. Men, och sen tänker jag så här, om det hade funnits eller om det finns en gud eller något sånt där som det är, då förstår jag inte hur han kan låta oss människor eller många människor genomgå så hemska saker, fast det är en prövning som man får höra och allt sånt där. Så förstår du hur jag menar? Ja, det gör jag. Men jag tycker att det är jättefint att folk har tro och att de går i kyrkan, för man tror på olika sätt. Ja, så är det. Tror jag. Och ibland så är tron är ju ett sätt att söka tröst också. Det är den. Om jag inte är helt ute och cyklar, om jag kommer ihåg det jag fick lära mig på. Alltså, många söker tröst i tron. När de genomgår någonting som är jobbigt. Och det är, för vissa är det naturligt och andra, okej, de kanske försöker i alla fall finna någonting inom tron. De känner att nej, det var inte min sak, och då släpper de det och så går de vidare till någonting annat. Ja, men det är ju så. Det har du helt rätt i. För jag har ju märkt att många har ju blivit troende så när det händer någonting. Men någonting som jag tycker är bra, det är att kyrkan alltid finns där när det händer någonting ute i samhället. Ja. De är de första som öppnar upp sina dörrar. Om det är en olycka eller om det är en naturkatastrof, vad det nu kan vara. Och så är det över hela världen. Det är därför jag är fortfarande med i Svenska kyrkan. Och jag tänker aldrig gå ut oavsett. Och det har jag försökt förklara för folk också. Att det är inte bara för begravning, dop eller bröllop eller något sånt där. Utan kyrkan gör så mycket mer. Det gör den. Den gör så mycket mer. Den hjälper väldigt många när de behöver det. Och det tycker jag är jättebra. Ja, det är ju fint alltså att man har det här för alla. Och det är en sak jag också har tänkt, och jag vet inte om du har märkt det, men
I vardagen, då är Mm. folk inte så här kyrkan eller troende. Men så fort det händer någonting, då vänder sig folk till kyrkan. De gör ju det. Oavsett, och då har man ju den där tron inom sig oavsett på något sätt. Tänker jag. Vad tror du? Jo, ja, men det kan nog stämma. Oftast när det händer någonting så vänder man sig oftast till kyrkan för att försöka söka ett svar på någonting som har hänt. Undrar varför hände just det här eller... Ja, och det är ju så. Och det är ju bra tycker jag. Att man har det där. Sen undrar, har du funderat någon gång på att utbilda dig inom kyrkan? Alltså bli typ präst eller diakon eller något sånt där? Jag funderade på att bli diakon. Ja. Men jag insåg att jag skulle bli tvungen att studera upp så många ämnen. Ja. För att ens kunna ta mig in till folkhögskolan. Ja. För att det var prat om att jag behövde när man kollar på det att man var tvungen att vara utbildad socionom eller sjuksköterska. Ja. Och då kände jag att nej, jag orkar inte sätta mig i skolbänken och börja. För att sedan, alltså, för då först utbilda mig inom det, för att sedan kunna börja utbilda mig inom det andra. Alltså det andra då, till diakon. Och då kände jag att nej, då väljer jag att bli kyrkvärd istället. Och på så sätt då bidra med ett litet jobb inom kyrkan. Ja, det är ju bra. Och det är jag nöjd med. Ja, och det är ju jättebra och jag tycker att det är jag tycker det låter lite, att det är lite så här, inte att det låter, men att det är egentligen lite knäppt att du måste ha det för att göra det och du måste ha det för att göra det. Man bara snälla, alltså. Jo, men samtidigt som diakon så ska man ju kunna hjälpa till och ge tröst. Man ska kunna vara en krishanterare. Och för det så måste man ha vissa utbildningar. Ja. Som gör att man... Men om jag tänker så här förr i tiden. Ja. Då var det ju inte lika strikt med utbildningarna och allt sånt där. Nej. Och det har ju ändå fungerat. Jo, självklart har det fungerat jättebra som förut. Och men jag tror att det var ett annat samhälle förut. Det är det som gör det. Samhället ser annorlunda ut idag än vad det gjorde förr i tiden. Ja, det är ju det. Det är ju det också. Man måste ju anpassa sig efter samhällsutvecklingen och så vidare. Det förstår jag. Det är ju lite... Fast ibland tycker jag att man kanske ska se till människan, hur personen är. Vad den kan, vad den brinner för, vad den har för erfarenheter. Och kanske titta bort lite, för den utbildningen kan du ändå få under tiden du arbetar. Alltså förstår du hur jag menar? Jo, jag förstår precis. Det är ju inte så att jag ska bli hjärnkirurg. Nej, absolut inte. Men jag vet inte. När jag googlar på det så är det som har kommit upp. Att man har behövt en sån utbildning för att kunna utbilda sig inom det. Så att då känner jag som att nej. Nej, men jag förstår ju det och jag hade ju inte heller gjort det om det är så mycket. Alltså då hade jag ju fått läsa om hela skolan. Egentligen. Ja, nästan. Ja, nej men alltså. Och då tänker jag, okej, det är som... Ja, det är så som det är. Och jag har ju pratat om det här med andra människor också när det gäller att jobba inom vården. Alltså när du ska ta hand om, inte att du ska vara en undersköterska eller sjuksköterska på så sätt. Alltså förstår du? Och att till exempel om du jobbar som socialsekreterare att du måste ha socionomutbildning, men det tar så länge för dem att utbilda sig så att det hinns ju inte med. Nej. Och då måste man ju anlita andra och så vidare. Alltså, jag tycker bara så här, se människan, vad den kan, vad den gör och så tar man det därifrån. Alltså givetvis ska du ha utbildning också, men att man kan kombinera. Tror jag. Så jag har inte ens kollat vad som krävs för att bli präst. Så jag känner att nej,
det där lämnar jag åt dem som vill plugga. precis. Eller som orkar plugga. Ja. Ja, nej men det du gör är ju superfint tycker jag. Mm. För du kommer ju ändå människan nära. Ja. Du hjälper ju, alltså, så att, ja, det du gör det är bara bra tycker jag. Ja. Så, jag måste säga att, och jag ska vara ärlig med dig. Mm. Spela in det här för mig, det är ganska jobbigt. Ja. För det vi kommer komma in på. Mm. Och det sa jag till när jag spelade in med Björn också, för jag tycker att det är så fruktansvärt det som hände. Jag har sett det på nyheterna, jag har sett det i tidningarna och allt sånt där. Och som jag sa tidigare, det finns inga ord som kan göra det bra eller någonting, förutom att man säger att jag beklagar. Ja. Skulle du, om man säger så här, berätta lite, alltså, och det här, du berättar precis det du vill, hur du vill, hur mycket du vill, hur lite du vill. Du ska inte känna dig tvingad till någonting, för det här är din stund. Ja. Det här är för dig. Mm. Ja, men den dagen när han förolyckades så var jag ju på mitt jobb. Ja. Jag jobbade ju kvällen. Ja. Och ja, man tog hand om kunderna och alltså gjorde rutinerna som man brukar. Ja, en vanlig arbetsdag. Ja, absolut ingenting. Jag såg att Björn testade mig, ringa mig en gång där, och men jag såg i kassan och jag tänkte att jag ringer upp när jag är färdig. Han vill säkert att jag ska köpa hem någonting som har tagit slut. Ja. Ja, sen såg jag att det ringde ett annat nummer. Och det där numret känner jag inte igen. Ja, säkert telefonförsäljare. Ja, så man svarar ju inte. Jag står i kassan, jag har fullt med folk. För telefonförsäljare gillar vi jättemycket, va? Absolut inte. Nej. Så jag kände att jag har fullt med folk. Jag har inte möjlighet att svara. Nej. Sen fick jag ju höra då att det var en polis som hade försökt nå mig. Ja. Och det gjorde mig, kan jag säga, väldigt förvånad. Ja. Att de försökte ringa och informera mig om vad som hade hänt. Ja. Så när Björn då ringde upp mig senare, en kollega löste mig från kassan det då. Och jag väl fick höra talas om det. Så alltså, jag stod ute i butiken och skrek nästan som. Du skämtar, det är inte sant. Ja. Och det var som att jag borde inte få det här infon över telefonen. Nej. Det är någonting som jag har känt även efteråt. Ja, det kan jag förstå. Om jag får ställa en fråga. Ja. Först och främst ska jag säga, Björn, du har kaffe där. Det är bara att ta. Och så sen tänkte jag, skulle du kunna bara rikta din mikrofon lite mer ditåt? Så. Ja. Så slipper du fara upp med huvudet så du sitter skönt. Jag tänkte, det är så här jag gör podden. Det blir som den blir. Ja. Och det är för att det ska vara så äkta som möjligt. Men jag tänkte så här, Alma. Ja. Vad tänkte du under den här tiden telefonen ringde? Alltså att det var Björn som ringde, sen att det var en polis som försökte få tag på dig och så. Alltså förstår du? Ja, alltså när Björn ringde första gången så var ju han ville att jag ska köpa hem någonting. Ja. Jag kan ringa honom när jag är klar. Ja. När jag är klar i kassan och säga vad han ville. Sen när polisen ringde så trodde man ju att det var en okänt nummer, det är en telefonförsäljare. Ja. Ja, helt garanterat. Inte tänkte man ju som att men, polisen ska ringa till mig. Nej. Det var jag inte alls förberedd på. Nej, det förstår jag ju. Sen när Björn ringde och sa att Olof har varit med i en olycka. Ja.
Då tänkte jag först att han har ramlat och slagit sig, det är inte så allvarligt. Sen när han nämner att han åker iväg med ambulans till Sunderbyn, då var det som okej, vänta nu. Ja. Det här är värre än vad jag först kanske trodde. Ja. Det var ju då man bröt ihop och började skrika ha sig. Ja, det kan jag förstå, för det är ingen nyhet eller någonting kanske man är beredd på att det ska komma eller att man ska få. Nej. Och jag vet ju att jag hade ju kunder i butiken just då. Ja. Och jag är säker på att det var många av dem som stirrade på en. Ja. När man tog och typ skrek. Ja, men låt dem, det tänkte jag säga. De vet ju inte vad som har hänt. Nej. De har ingen aning om vad jag får höra där i min telefon. Nej. Och det är ju en vanlig reaktion, tror jag. Ganska normal reaktion när man får höra något sånt där. Känslan, alltså du skriker ut, du är nej, alltså ni skämtar och allt det här. Var det som, alltså ibland fryser man ju till och ibland så vill man bara därifrån. Alltså förstår du vad jag menar? Alltså hur var den reaktionen? Alltså jag var ganska, kan vi säga, så jag chockad. Ja. Och man hör ju Björn säga att de ska köra upp oss till Sunderbyn och sånt där. Då börjar man tänka att, men vad nu, polisen ska komma och hämta mig för att vi måste åka till Sunderbyn. Då börjar jag försöka tänka mer praktiskt, för att vi var 2 som jobbade på kvällen. Ja. Så insåg jag att jag måste ringa min chef. Ja. Jag måste ringa min chef och säga vad som har hänt. Ja. Att jag måste åka. Så jag gjorde ju det och förklarade exakt vad jag sa till honom. Är jag inte helt 100 över idag. Nej, och det förstår jag. Det är som borta, det är som minnesluckor ungefär, kan man säga. Jag har för mig att jag sa någonting i att Olof har råkat ut för en olycka, jag måste åka. Ungefär. Ja, jag förstår det. Det är ju, ursäkta, jag måste bara ändra mig lite, jag får Men jag tänkte så här, alltså vad sa chefen då? Nej, han förstod och han skulle ju, så han ringde ju till en kollega då som bodde i närheten som som kunde komma och vara de här sista minuterna då. Ja. Det var ju sista timmen inför det vi skulle stänga butiken också. Ja. Så han kom ju och var de minuterna då. Så jag böt ju om snabbt och så ringde han ju upp chefen och sa det att den här kollegan kommer att komma, det är bara att du far. Och så sa han det att håll bilen. Man bara, jo. Han bara, men du ska nog inte köra bil. Man bara, men det är ingen fara. Jag sa att polisen skulle skjutsa upp oss. Okej, lugnt. Men var du i tillstånd alltså för att kunna, kommer du ihåg färden? Jag skulle nog hem och tyckte sådär. Ja, om vi säger så här. Jag borde aldrig ha suttit bakom ratten på bilen. Det skulle aldrig ha funkat för mig. Men när de kom och hämtade upp mig, då var det inte polisbilen som kom. Utan det var ju då han som hade gjort hjärt- och lungräddning på vår son. Som kom och skjutsade upp oss till Sunderbyn för att polisen var tvungen att vara kvar och jobba. Ja, kolla och sånt där. Jag kan bara tänka den där färden, alltså jag kan bara relatera det med färden, ingenting annat. När jag fick min cancerbesked, du har 1 år, 1,5 år kvar att leva. Du kan åka hem nu. Jag kommer inte ihåg hur Sunderbyresan, alltså från Sunderbyn hem hit i bilen. Det är helt borta. Jag har försökt, men det är helt borta. Jag kommer ihåg. Det första jag gjorde när jag satte mig i bilen och frågade ungefär hur det var. De kunde väl, det var inte så mycket de kunde bekräfta med att han levde väl. Så jag ringer min far och säger att det här har hänt. Så han skulle ju komma
till Sunderbyn då också. Ja. För att hjälpa till. Okej. Och vara som ett extra stöd. Men jag vet att hela vägen dit så ber jag till Gud. Om att han ska ta hand om honom. Att det ska få gå bra. Att det inte ska vara lika illa. Ja. Som det har låtit. Ja. Och sånt där. Så att det var väldigt... Men då visste du vad som hade hänt, alltså hur Ja. han hade förolyckats och allt det här. Ja, alltså de förklarar ju att han hade drunknat igen. Ja. Hade drunknat och en grannes pool. Ja. Och sånt där. De förklarar ju det under bildresan och Okej. sånt där mer. Vad som hade hänt och... Jag kan tänka mig att allt det gick så fort. Alltså att det var... Det gjorde det. Fast ibland känns det som att det är en evighet. Men att det går fort, men ändå alltså... Jo, det gick ju väldigt fort. Ja. Vad hände sen då? Hur var det sen? Du mötte upp Björn. Ja, Björn var ju med i bilen. Ja. Så vi åkte ju upp dit. Vi möttes av 4 poliser på... Som förmodligen hade kommit från Luleå då. Och mötte upp oss på sjukhuset. Ja. Så vi fick ju fara upp till avdelningen, vänta i familjerum. Tills de kom och hämtade oss, någon sköterska då. Så att vi fick komma in till honom en liten snabbis. Sen fick vi gå tillbaka för att de skulle koppla in lite mer slangar och sånt där i honom. Och det. Men just där och då var det väldigt hoppfullt. Det var, visst det var allvarligt men det kändes som en ändå lättare stämning. Ja. Att det var inte lika, att det här kommer gå vägen. Det kommer gå bra. Ja. De började prata om att skicka iväg honom till Astrid Lindgrens barnsjukhus för vidare vård och för att de är bättre på att handskas med sånt här där. Och ja, pappa och Björn började kolla på flygbiljetter då för att jag skulle flyga med Olof ner då i ambulansflyget och så skulle de få komma efter. Okej. Men jag minns inte hur lång tid det kan ha gått 1,5 timme efter de hade gett oss det beskedet cirka. Som vi då blir tagna till ett familjerum och får höra att det går åt fel håll. Okej. Men hade de sagt någonting till er innan att det ser okej ut eller det finns en chans eller? De sa bara att vi skulle åka, att han skulle skickas till Astrid Lindgrens barnsjukhus för att de var bättre att handskas med sånt där, att de hade sett till att småsöka honom för att han motarbetade respiratorn och lite grann sådär. De är ju specialister också. Jo. De vad ska man säga? De kan ju det här med, det är ju ett barnsjukhus. Så att de har ju det bättre vården. Och jag vet att läkarna sa det på Sunderbyn att de har ringt ner till barnsjukhuset och bett om råd om vad som hänt. Alltså när han började visa tecken på att han höll på att småförsämras, frågade men finns det något annat vi kan göra? Kan vi ge någonting annat? Men de gav svaret att ni har gjort allt som vi skulle ha gjort. Och då, så att det var ju bara vänta. Ja, bara vänta och se hur det utvecklas. Ja. Och då bad jag pappa att ringa upp till min mor. Så att hon skulle få komma dit. Vi ringde även upp till min svärmor. Men hon ville inte komma. Och jag kan förstå det. Hon vill minnas honom levande. Ja, det förstår jag. Så från det min mor kom
tog det väl 40 minuter. Så var han borta. Okej. Det tog mamma cirka en timme att köra till Sunderbyn. Ja. Från där de bor. Så att tills hon kom, hon hann alltså... Ja, hon har varit med i 40 I minuter. 40 minuter, okej. Ja. Alltså jag måste, det enda jag kan tänka mig att det måste varit fruktansvärt, alltså ursäkta ordet, ett helvete. Det var det. Man såg honom där. Och ta det beslutet också. Mm. För ni fick väl, läkarna pratade väl med er? Ja, de förklarade att det inte fanns något mer de kunde göra. Nej, och att då måste vi, Ja. vad heter det? De skulle ge honom en timme till. Mm. Men de gav honom längre tid än Ja. så. Men Om du vill ta en paus så säg till. det går bra. Det går bra, så du vet. Utan när de väl stängde av alltihopa så Mm. jag hjälpte till att tvätta honom en sista gång Ja, och sånt där. det måste vara fruktansvärt. Alltså att göra det och känna att du var så pass ändå stark i dig själv. Att kunna Jag var göra tvungen det. att göra det. Hur menar du då? Han var min solstråle. Ja, Så att jag kände att jag vill ta hand om honom. ja, Jag vill... Hur ska jag säga? Jag ville Roman för en sista gång. en sista gång. Det alltså förlåt mig, alltså ursäkta. Det var svårt att vara med om. Ja, jag förstår det. Mm. Och jag kan inte föreställa mig Nej. i den vildaste fantasin alltså hur det måste ha Mm. känts för dig just där och då. Ja, alltså jag sa ju det till, vad heter det, eller sköterskorna då, att, för vi fick ju gå till familjerum med honom, sorgerum. Ja, Men jag sa det att de hade sagt att när ni är klara så är det bara att gå så tar vi ner honom. ja, Men jag kunde inte. nej, Jag kunde inte gå och lämna honom nej, där. Så vi följde med honom ner till källaren och skulle på väg till bårhuset. ja, Och där tog vi farväl. okej. Alltså det är... Så att han var min... Det var svårt att ta farväl. Det förstår jag. Det är något sånt där önskar man inte ens sin värsta fiende. Nej. Ingen människa ska behöva gå igenom något sånt där, men tyvärr så händer det. Alltså, Tyvärr. det är så jäkla orättvist. Jag har sagt det, jag önskar inte det på min värsta fiende. Nej. Och Absolut inte. det var exakt samma sak som Björn sa faktiskt när vi pratade. Mm. Och det förstår jag. Alltså, Mm. det finns, alltså, ni där ute, lyssna. Jag tror inte att ni kan föreställa er hur det här fruktansvärt det är. Och hur hemskt, alltså man kan tänka och så, men man kan inte känna det du har känt. Och som jag sa till Björn, och det är inte för att ta bort det från en pappa eller någonting på Nej. något sätt. Men du är mamma och mamman har alltid annat slags band till sitt barn. För du har burit barnet Ja, i jag har 9 månader. burit honom i 8,5 månader blir det. Ja. För han kom 3 veckor för tidigt. Ja, han var prematur eller? Jag planerat kejsarsnitt. Ja, okej. Så att han kom ju lite för tidigt. Mm. Då, men
man har ju ändå burit runt på honom. Ja. Och man har ju som haft honom med, alltså första året där. Det är ju visst, pappa fick väl kanske småhjälpa till när han kom hem från jobbet. Ja. Men annars så var man ju själv med honom hela dagarna. Ja. Och ibland får ju pappa och hade sina ljudjobb och då var man ju helt själv de dagarna. Ja, nej, men det är ju så. Och det är ju det jag menar med att vi karlar, vi kan ju... Ni ju har också ett band men ni har inte samma band. Nej, det är det jag har försökt förklara för vissa. Och de bara, nej men det där, det är bara dumt när du säger sådär. Jag bara, men så är det inte. Nej. Vi är pappor, vi har varit med och gjort det här barnet. Eller, Ja. jag höll på att säga, eller vad det nu kan vara, men det är bara barn vi kan göra. Ja. Förlåt att jag... Men, men vi har inte känt det där i oss. Alltså hur det har rört sig, hur det har... Alltså du förstår vad jag menar. Ja, alltså hur det ligger och sparkar och har sig. Ja. Bästa sätt, roligaste att sparka till en, det var ju när man skulle sova. Ja. Det var ju... Ja, men skulle vila, ja men nu ska jag börja med boxningssakerna eller någonting. Ja. Tack, mamma tänkte sova men okej. Ja. Vi väntar tills du är klar. Men det där känner jag faktiskt igen. Det har jag fått höra av min mor och de jag har barn med också. Och av andra att det är alltid när man ska sova eller då börjas det. Jag kommer ihåg när jag var liten, då såg ju min lillebror handen så här. Alltså man såg ju konturen och sånt där. Men hur har den här tiden, för det är inte så länge sedan, det här hände i juli förra året va? Ja. Var det 27? Han gick bort, han förolyckades den 29 juli och gick bort den 30. Och han var född i februari. Ja. Det är så. Jag har lite koll ändå, alltså, för jag har läst på vad jag tycker, alltså eller läst på, jag har läst om det här, jag har sett det på tv, men innan jag lärde känna Björn så visste jag ju inte vilka ni var. Nej. Och när man har lärt känna Björn och dig så här, och man ser hur fina och snälla människor ni är, så känns det ännu mer orättvist. Alltså, missförstå mig inte där ute, förstå mig rätt nu vad jag menar. Men det finns faktiskt de som verkligen förtjänar att ha sitt barn. Och det finns de som ibland kanske inte förtjänar det, men inget barn ska förlora livet för det. Nej, absolut inte. Du förstår hur jag menar. Jag ser Björn är en otroligt genomsnäll människa. Jag ser det i hans ögon, i hans sätt. Jag ser det på dig också. Du verkar vara en otroligt snäll, omtänksam person och allt det här. Och det är det som gör att man blir mer så här bara... alltså förstår du hur jag tänker? Ja. Och det är då jag säger livet är fan i mig orättvist. Ja men så är det. Jag vet att min farmor, hon är ju över 80 år. Ja. Hon brukar säga det, men hade inte jag kunnat få gå istället. Ja. Så hon har ju lite krämpor och besvär. Ja. Och jag tycker som att hon hade väl kunnat få somna in istället för att han skulle göra det. Som var så liten och det. Han hade ju hela livet framför sig. Han hade hela livet framför sig. Och det är det som känns orättvist oavsett vilket barn det är. Alltså, och jag brukar säga så här, en förälder ska aldrig behöva begrava sitt barn egentligen, utan det är vi barnen som ska begrava våra föräldrar. Exakt. Så det är därför jag säger det är så förbaskat orättvist och det går inte alltså att förstå eran känsla, hur ni mår eller någonting. Hur var förresten, om jag frågar, dina arbetsgivare i det här, var de lika som Björns arbetsgivare? Ja, de har varit väldigt stöttande. Ja.
var väldigt omtänksamma. Han sagt åt mig att komma in på jobbet och bara hälsa på. Under tiden som jag var då sjukskriven. Ja. Medan jag hanterade den här sorgen och det. Så de har ju varit ett väldigt stort stöd för mig. Har du också gått på samtalsterapi och sånt där som gör Ja. det? Jag går fortfarande. Ja, och det är någonting du rekommenderar folk att göra? Ja, alltså det är en bra, alltså mår man dåligt, oavsett vad den gäller, sök hjälp. Ja. Det är alltid bättre att be om hjälp än att försöka lida i det tysta. Ja, för jag tror att det hjälper att prata om saker. Det gör det. Det hjälper väldigt mycket. Hur har det här påverkat din tro? Har den blivit starkare? Alltså, förstår du vad jag menar? Ja, jo, jag förstår precis. Alltså visst, man har ju kunnat ifrågasätta varför han inte fick leva vidare när man bad om det. Men jag vet också att Gud har sitt mål med oss alla. Ja. Och jag förstår att det var Olofs tur. Att han ville ha honom tillbaka. Ja. Jag kan tänka så att han kanske behövde en ängel till. Ja, det behövde han. För, Dock så var han en busig sådan, men det får han skylla sig själv för. Ja, men han kanske behövde få lite mera håll igång där uppe. Ja, då var han kanske rätt person. Ja, jag tänkte det, för när jag såg den här reportagen om buset, när du berättade att det är ett litet kakmonster. Ett litet kakmonster. Ja, vem är inte det? Och att han tyckte om att hitta på sina bus som barn gör. Absolut. Jag brukar alltid beskylla Björn för det stora kakmonstret och Olof för det lilla. Ja, men det är ju bra. Ja. Jag såg ju reportaget också hur mån ni är med varann. Ja. Och det är väldigt viktigt, tror jag, i ett sånt där hemsk händelse. Börjar man peka finger och beskylla den andra för vad som har hänt. Det är en dödsstöt för en relation. Ja. Det finns inte chans att man skulle kunna hålla liv i relationen då. Nej. Men jag vet också hur många gånger han har försökt att smita ut när jag har varit hemma med honom och Ola. Ja. Och jag vet att så fort jag har varit uppe och hängt tvätt och sånt där, det har som varit lyssna med ena örat. Är han i dörren? Försöker han gå ut? Nej. Okej, han håller på där nere. Ja. Så jag vet ju att det där hade lika gärna kunnat ske när jag hade varit hemma med honom. Ja, eller någon annan. Ja. Kanske från dagis, skola, fritids, alltså, förstår du? Jag tror det. Jag tror på ödet. Det tror jag på. Att allt har en mening med det som händer. Ja, men så är det. Och det här kanske hade sin mening. För er, för han, alltså familjen, för det som hände. Men fortfarande är det fruktansvärt och jävligt orättvist. Alltså förlåt, men jag kommer inte sluta säga det, för jag tycker verkligen det. Jo, nej, man hade velat ha honom kvar. Ja. Det är ju så tyst där hemma nu utan honom. Ja, det kan jag tänka mig. Man är ju van att han
på nätterna, kvällarna kommer inspringandes i sovrummet och så ska han krypa ihop hos en. Ja. Hur bearbetar du allt det här nu då? Alltså förutom att gå på samtal och sånt här. Ja. Jag försöker minnas de fina stunderna med honom. Och det Och rummet hans. den har ni kvar. Ja. Är det ett sätt att det är ju som jag har ju haft en vovve och jag har inte gjort av med hans saker än idag. Du kanske såg hans lilla overall hängde ut där i hallen. För det tar emot, det känns som att om jag lägger bort det där, att det försvinner. Fast det gör ju egentligen, har jag fått höra, det gör inte det, men det är känslan. Det är den där känslan. Jag har satt in alla Olofs, hur ska jag säga, favoritleksaker. Ja. Har jag satt in i hans rum. Ja. De han tyckte bäst om. Ja. Och sen har jag sagt det, att det är Olofs rum, hans säng. Ja. Den var inte lättast att bädda ihop. Det kan jag tänka mig. Men jag lyckades på något sätt. Ja. Men jag har sagt att det är hans rum, hans säng. Ingen får sova i den. Nej. Så jag har ju satt gosedjuren på hans säng. Det var jättefint. Ja, hela bokhyllan är ju full med saker som han tyckte var roliga. Hans T-rex som han skulle ha jaga pappa med. Han tyckte om T-rex. Han tyckte om T-rex. Komma där och jaga pappa med T-rex. Ja. Du vet, T-rex skulle äta på pappa och så skulle pappa fly undan. Det var jätteroligt. Ja, jag förstår vad heter det. Han var ju trots allt 5,5. Ja. När han fick somna in. När han var en ängel. Ja. Det här, det är ju ingenting man går och tänker på eller förväntar sig ska hända. Nej. Visst, det är ju en förälders värsta mardröm. Ja. Man är ju livrädd för att man ska få höra av någon att det här kanske har förlyckats, att han har råkat göra stilla kanske på förskolan eller någonting. Det är som man är ju alltid rädd för att han ska komma. Ja, men man är aldrig förberedd på det. Man är aldrig förberedd på något i den här stilen. Nej. För barn ramlar, de gör sig illa. Det är sånt som hör till. Men det hör inte till det här. Nej, inte att de skadar i så pass ung ålder. Nej, och så pass hemskt också som det var. För det är ju, och jag vet att du sa att du lägger inte skuld på någon i intervjun. Varken de som hade poolen eller någon annan. Men om jag säger så här, och det tycker jag är väldigt bra, för det hjälper inte, tror jag, att beskylla någon. Nej, det gör inte det. Varken sig själv eller de som hade den här poolen eller någonting. Men däremot så tycker jag att det borde komma lag och regler på hur man får ha en pool. Ja. Är det någonting du funderar på? Jo, visst, vi kände ju efter att det här hände att man behöver ändra de där reglerna. Absolut. Men det är inte bara att försöka få till en lagändring. Nej. Utan jag tror att det kommer nog kosta en hel del om man försöker. Du skriver, vet du vad du gör? Nej. Du gillar att skriva. Du skriver en motion och skickar till regeringen. Ja. En motion där du lägger fram fakta och så vidare och vad du vill ska ändras. Och då skickar du den motionen till regeringen eller till kansliet eller vilka det nu är. Men det går till regeringen i alla fall. Ja. Det gör vi inom, det gör jag aktivt. Jag håller upp med politik och sånt där. Ja. Och då skriver man varje år
motioner som man skickar in. Du kan skicka motion som privatperson också. Ja. Du behöver inte vara anknuten till någon speciell parti eller något sånt där. Okej. Där du vill se en lagändring. Mm. Eller förslag till lagändring blir det ju. Ja. Och då skriver du och då kan du berätta lite om den här händelsen. Varför du vill att det ska finnas en lagändring på det. För det är faktiskt... Jag vill inte att någon annan ska behöva genomgå det här. Nej. Det var det jag tänkte säga. För jag kan se din smärta. Mm. Att du inte vill att någon annan ska behöva gå igenom samma sak. Nej. Ja, det är ju det att det... Alltså, det behövs inte stora ändringar. Nej. Men bara ordentliga skydd. Mm. För det finns ju redan för fasta pooler som är byggda i marken. Så Ja. varför inte ha något likvärdigt för upplåsta pooler eller sådana pooler du bara sätter ut sådär och fyller med vatten. Alltså sommarpooler, vad man nu ska bli. Jag är så dålig på det här med namnen och på de grejerna. Ja, alltså sådana här små barnpooler. Ja, men de tar man ju ut och tar undan när de är klara. Mm. Men de här större stationära poolerna som står på marken. De är ju Oskyddade. De är ju oskyddade. Och som jag ser det så blir de ju på ett sätt ändå fasta. Eftersom att... Och lockande. Ja, lockande. Men det är ju bara det att man får inte bort dem. Nej. Man kan inte... För att kunna flytta den där poolen så måste du tömma den. Ja. Det är ju flera tusen liter vatten i en sån där. Ja. Och, Men det jag tänkte. Vi har ju skydd över badtunnel, jacuzzi och sånt där ute. Varför inte bara lägga över något likvärdigt som man spänner fast som man inte kan ta lös som barn eller vad det nu kan vara. Som försöker. Och då finns det är ju en enkel lösning. Det är en enkel lösning. Som skulle rädda så många liv också. Ja, jag vet att jag sa det också. De tog inte med det i själva reportaget där. Ja. Men jag sa det till dem att bara ta bort stegan Ja. skulle göra stor skillnad. Ja. Att använda sig på den. Ja, men ta bort stegan. Ja. Det är ingen som kommer in i poolen då. Nej. Då är det svårare om inte annat att ta sig in i poolen. Eller som vi säger nu. De här utomhuspoolen, badtunneln och allt det. De har ju ett skydd över. För du vill ju inte ha en massa smuts i vattnet. Nej. Lägger likvärdigt. Mm. Det är inte dyrt. Nej. Det kräver inte mycket. Men det räddar liv. Det gör ju det. Så att det jag tycker är. Ibland så behöver man inte göra det för komplicerat för att det ska vara lätt och enkelt och effektivt. Men bara något sånt där lite skulle, alltså det skulle räcka så stor, lång väg. Ja. Om jag frågar så här. Vad har de här personerna som bor där, som hade den här poolen och allt, vad har de sagt till er? Alltså, har de kommit? Ja, de har ju, vi träffade dem för 2 veckor efter olyckan. Ja, 2 veckor efter olyckan kom de förbi oss. Ja. De var ju självklart förstörda över det som hade hänt. Och de tog ju bort poolen också. Eller poolen. Den åkte på tippen så fort polisen var klara på platsen. I stort sett. För att de ville inte ha kvar den. Nej, det kan man ju förstå kanske också. Och hade de barn? De hade barn. Jag tror att det mellersta barnet var i Olofs ålder. De kanske fick sin tankeställare. Ja, jag tror att hennes man har väl på sig av det yngsta barnet. Ja. Och så hade hon tagit då det mellersta och sånt där. När den hade somnat hade hon gått ut för att samla ihop leksaker och sånt där. Och fått syn då på Olof i poolen. Ja. Och trott att först att det kanske var ett av deras barn. Ja. Men han insåg ganska snabbt att det är inte. Nej. Hon hade väl börjat skrika och sprungit in då till
grannen då som skjutsade upp oss till Sunderbyn och som Ja. gjorde hjärt- och lungräddningen på honom tills ambulansen kom. Ja. Ja, nej, det är ju alltså en olycka kan hända väldigt lätt, men vi kan förebygga olyckor också väldigt lätt. Ja, absolut. Det går väldigt lätt att förebygga en olycka. Mm. Och de där små är så snabba. Mm. De behöver inte många sekunder så är det. Alltså det räcker att du tittar dit och så tittar du, då är den borta. Absolut. Det går fort. Mm. Det är det som är, och jag måste säga att det är väldigt fint av er två faktiskt. Mm. För Björn sitter ju här också. Ja. För att nämna. Men det är din stund och det är ju väldigt alltså fint av er båda att inte skuldbelägga. Jo, nej, alltså men jag ser det ju som det är en olycka. Ja, fast om jag säger så här, många ser ju att ja, det är en olycka men de lägger ändå en skuld, alltså förstår du hur jag menar på. Ja, Och det är det ni inte gör. nej. Jag lägger ingen skuld på dem för Nej. att det här hände min son. Mm. Visst, jag tycker att det är uttråkigt att jag får inte ha honom kvar. Mm. Absolut. Men jag klandrar inte dem för Nej. det. Och det är det som är det fina med er, måste jag säga. Och det ska ni sträcka på er och vara stolta över. Mm. Och jag tror att Olof är stolt över det också. Mm. Och jag tänkte lite senare när vi ska avsluta sen och efter vi ska vi tända ett ljus. Jag har lagt fram ett ljus här Ja. och den ska vi tända för Olof och för er, tänkte jag. Ja. Tyvärr är det inte speciellt mörkt ute och sådär, men Det är tanken som räknas. det är därför jag tog in den här från vardagsrummet och tänkte vi ska tända det ljuset sen. Nu har jag ju då glömt tändan där inne så jag tänkte be Björn vara min hantlangare och hämta tändan som i vardagsrummet är på byrån. Men det kan vi ju ta sen när du känner för det, för vi är ju inte klara än. Vad tänker du nu med det här? Vad tänker du för framtiden? Alltså, Ja. Framtiden, det blir ju ett sätt att ta sig vidare, hitta ett sätt att leva på. Jag brukar säga det att jag tar en dag i taget. Ja. Vissa dagar är bättre än andra. Jag förstår det. Det jag tänkte på så här, alltså det här är ju ingenting som kommer att passera någonsin överhuvudtaget. Nej. En enda dag i hela livet förrän vi ligger under jorden. När det är dags för oss. Och jag säger så här, sorgen är någonting tror jag man lär sig att leva med och handskas. Man lär sig handskas med den om man hittar ett sätt att ha den bredvid sig. Pågående jobb. Ja, det kommer vara ett pågående jobb resten av livet tror jag. Ja. Det tror jag faktiskt eller det vet jag. Alltså tro behöver man inte göra. Det är någonting man borde veta, eller ja, man vet. Alltså nu vart jag snurrig igen. Och förlåt, men jag har lite så här ibland att man säger en så fast jag menar det på ett annat sätt och det kan bli lite fel och jag brukar få lite skit för det ibland. För folk missförstår mig. Men det jag menar att sorgen bär man med sig för resten av livet. Sorgen, saknaden kommer aldrig att försvinna. Nej. Den kommer alltid att finnas där. Sen vet man ju inte vad som händer alltså i framtiden. Nej. Alltså vad vi bestämmer oss för och sånt där. Jag hörde ju lite på reportaget där. Ni fick ju frågan, har ni funderat på att skaffa kanske till barn eller ge Olof ett liten syskon att vaka över? Ja, och
Men det är ju Det kanske får för vi se tidigt. vad som händer och sker där. Ja. Visst, alltså det skulle vara roligt att kanske ha ett till barn. Mm. Att kunna rå om och sånt där. Han skulle aldrig, eller den skulle aldrig kunna ta Olofs plats. Nej. Olof kommer alltid finnas där. Mm. Barnen skulle aldrig kunna ersätta honom Nej. på något sätt. Jag förstår det. Men man kanske skulle få känna sig hel Ja, igen. det tror jag är viktigt. Mm. Att ni får känna er hel. För Ja. det är inte, alltså som vi sa tidigare, det är ju inte så jättelänge sedan. Det är ju inte ens ett år sedan. Det är 10, Cirka 10 månader ja, sedan. 9-10 månader sedan. Mm. Och det är det som jag är så ändå fascinerad över på ett sätt. Alltså missförstå Mm. mig rätt nu. Ja. Att ni är så starka. Att ni Mm. vågar. Att ni är så starka att ni pratar om det. Att ni har gett intervjuer. Att ni har, alltså förstår du hur jag menar? Ja. För det är nytt. Det här är väldigt nytt ännu. Alltså, och det kommer det ju alltid vara, fast tiden, Ja. man brukar säga att tiden läker alla sår, men det gör den inte. Det där är bara ett uttryck. Mm. För, Det är någonting man säger för att någon ska må bättre. Men... ja. Men att ni är så starka som människor, och det ska ni ha. Alltså, Ja. all respekt från min sida ska ni ha i alla fall. För att ni pratar om det. Det är ett sätt att bearbeta det på. Det är ett sätt att minnas Olof. Det är ett sätt att ha Olof här. För jag kan säga så här, det du sa igår, eller det du sa i reportaget som jag såg igår. Nu kan jag inte, exakta ord. Nej. Men oavsett om man inte är fysisk så är han med dig vart du än är. Han är med dig nu, han är med dig hemma, han är med dig. Glöm aldrig det. Nej. Jo, nej, alltså jag har ju sett här för ett par veckor sedan. Och jag är ganska säker på att det är han som har varit framme på något sätt. Ja, Jag hittade en skåpsdörr ja. som var öppen på ett hörnskåp som vi har. Där kakorna var. Nej, inte det. Utan där inne förvarade jag lite serveringsfat och sånt där. Okej. Men dörren stod öppen. Ja, Och jag visste att den där dörren har varit låst. ja. Men den var... Och det har min mor när vi kom ner. För hon hade precis skaffat kivra och så hjälpte henne skriva ut och visa Ja, hur hon skulle göra. Men när vi kommer ner så stod den dörren alltså vidöppen. okej. Och varken jag eller Björn har ens varit in i det skåpet. Nej. Och jag visste att men den här dörren har ju varit låst. Ja. Men nu var den inte det. Nej. Nu var den öppen. Och det är han. Och det är garanterat Olof som har varit framme och tänkt att nu ska man få sig en tankeställare. Ja, men det tror jag faktiskt. För må säga vad man vill. Vi pratade om det med tron och allt det här innan och det. Men jag ser ju här i hallen hemma. Och jag har haft hit en sån här person som har pratat med mig och kollat och sånt där. Ställde frågor. Sa det här och det här och det här. Den här personen utan att jag hade berättat någonting. Nej. Min mor är lite synsk av sig också. Min mormor var det. Hon tyvärr gick bort i februari i år. 93 år gammal. Så att det var ju tiden. Och det, om jag säger så här, hon hade ju levt sitt liv. Så att det är ju hemskt, det är tråkigt. Ja, och det är men det är lättare att handskas med när de är äldre. För man vet att de har levt ett relativt bra liv. Ja. De har haft sina stunder. Ja. Och det är så att Så att det blir naturligt när en det är äldre lättare att människa går. acceptera. Ja,
Det är lättare att acceptera. Mm. Alltså det är ju som du sa det här att det här, nu Olof skulle få ett syskon, det skulle ju inte ta hans plats. Nej. Och jag kan relatera till det. Nu är inte det här samma sak att jämföra med en hund. Men det är ju ändå en familjemedlem för mig. Ja. Oavsett. Jag har fortfarande inte kunnat skaffa en ny hund och det har gått 2 år. Jag har inte ens tagit bort grejer från han. För det känns som att jag på engelska heter replace. Ersätta honom. Ersätta honom. Alltså du vet, jag pratade om det med min son i bilen för någon dag sedan. Att pappa, du måste bli lite bättre. Jag bara, det är inte så lätt. Jag tänker på svenska, jag svarar på spanska och ibland kommer ett engelskt ord. Och så lite, det blir en enda röra i huvudet ibland. Och så nu, jag hittar inte ordet. Och jag bara, då säger jag det på det jag kommer på först. Det är lite knäppt alltså, har jag märkt. Men att ersätta, det känns som att jag skulle ersätta han på något sätt. Jag vet inte, men det är ju inte, man gör ju inte det. Men det är ju den här känslan, man är inte redo. Så jag förstår ju vad du menar med det där att med det nu. Och men det går inte att jämföra. Alltså, så tar det inte så att jag försöker jämföra. Nu har min lins varit fel. Och nu vet jag inte ens vart den är. Ja, den är där i ögat någonstans. Ja. Tror jag. Ja. Den börjar skära, du vet. Jag hade ju en annan lins tidigt. Den gick sönder ju, så jag fick få till optiker. Och då fick de ta med något speciellt medel de stoppade och så med sån här mikroskop tror jag det heter. Och kolla, för den hade delat sig på 2, så jag hade en del uppåt bak och den andra, och det skärde. Och ja, jag vet inte varför, men det är för att jag blir ganska torr i ögonen under den här perioden när pollen börjar komma och sånt där. Så att det, men och jag säger så här, jag brukar, om jag går tillbaka, jag brukar vara lite tandspridd, att jag försvinner så här och jag vet inte om du har lyssnat på podden något avsnitt så jag kanske märkte. Men jag brukar ju se någon som går i hallen, fram och tillbaks. Ja. Då, alltså speciellt på kvällarna, då går de från toalettstolen mot dörren eller vice versa. Ja. Och så tittar fram och då brukar jag säga, ja, jag ser dig morfar. Så jag vet att du är. Jag tittar på TV nu. Kom och sätt dig. Eller så tar du det bara lugnt. Gå och sätt dig. Eller kom och sätt dig på soffan och titta på TV med mig. Det är för att det är bara ett ljussken jag ser. Alltså en skugga sådär. Och då sa ju den här personen som var hit. Som är seans tror jag att det heter. Att du har ju någon som vakar över dig. Och det är någon som stått dig nära och sådär. Och jag har ju haft lite svårt för det där ibland. Speciellt när man har sett det på TV. Att då tror jag att det är väldigt mycket påhitt. Alltså för TV, alltså förstår du? Ja. Men när man får se det så här i verkligheten hemma. Och att man känner, ibland kan jag känna att någon står bredvid mig. Och jag brukar säga till folk, för de bara, gud är du inte rädd för sånt? Jag bara, du ska inte vara rädd för de som inte lever, som är andar som finns här. Du ska nog vara mer rädd för de som lever, för det är de som är farliga. Ja. Oftast är det ju bara någon som vill hälsa på. Ja, vill väl. Ja. Och då brukar jag bara säga, jag tycker att man ska ha det. Den där känslan, den där tron. Alltså, för det är ju ändå en tro på något sätt. Att vi tror att den där skuggan som går, att det är någon. Eller att det, alltså du förstår hur jag menar. För det väcker någonting inom dig. Som det här med skåpet. Det måste ha väckt, vilka känslor det måste ha väckt. Samtidigt som det väckte sorg. Ja visst, men man såg ju där uppe att det måste varit han. Alltså, Ja. Det fanns ingen annan förklaring. Nej, och jag tycker det är så fint alltså det där. Alltså,
förstår du hur jag menar? Det är det här att det är vårat sätt här på jorden, tror jag. Att minnas, tänka, komma ihåg allt med de som har lämnat oss. Ja. Och jag hoppas att du får vara med om det fler gånger. Om du inte blir skrämd eller alltså så här. För jag tror inte att de gör det för att skrämmas. De gör det för att de vill visa sig att de ser oss. Jag tror det. Alltså jag kan inte garantera det eller så, men det är vad jag tror. Och det, jag tror på ett liv efter detta. Efter detta. Men vad det är för liv eller vart vi hamnar eller vad, det är svårt att veta. Ja, nej. Jag vet att vad blir det, ungefär en månad efter Olof begravning hade varit så gick ju min morbror bort. Ja. Så vi sa det på hans minnesstund då, att min morbror han går då och sätter potatis där uppe. Ja. Olof går och kastar upp den. Okej. Ja, men det är ju bra. Då har de, det är bra. Alltså, jag tror också på det du säger. Att våra som har lämnat det här livet tar hand om de som kommer från oss dit. Alltså inom familjen och sånt där. Och se till att de har det bra. Ja. Jag vet att min farmor berättade om en dröm hon hade haft om att min faster hade mötit upp Olof. När han hade kommit där springandes. Och sånt där. Och tagit honom i handen och gått med honom in som genom en port ungefär. Okej. Så jag vet ju att jag kan inte vara där. Nej. Men jag vet att jag har många släktingar och jag vet att Björn har många släktingar där på andra sidan. Och jag är helt övertygad om att de tar hand om honom tills vi kan komma. Ja, på det bästa sättet de kan, tror jag. Det är jag övertygad om. Jo, det är jag också. Det tror jag verkligen på faktiskt. För jag tänker så här att det här är någonting tyvärr som du och Björn kommer få leva med resten av livet. Tyvärr. Och jag beklagar det. Jag vet inte hur många gånger jag har sagt det, men jag beklagar det. För det är fruktansvärt. Det är så hemskt. Och det är alltså för jävligt. Ja. Alltså jag kan inte hitta ett annat ord. Jag försökte vara lite mer så här, men det är för jävligt. Och som jag sa till Björn, ni får komma hit när ni vill. Ni är välkomna. Vill ni bara ringa och prata, ni är välkomna att göra det. Oavsett var än, när än är. Alltså oavsett tid på dygnet. För jag tycker att som medmänniska ska man ställa upp och man ska stötta varandra i svåra stunder och genom svåra saker. Ja. Så att du vet. Och det har jag sagt till Björn också. Det är, för jag gillar det. Då kan jag påverka er till, alltså må bra på något sätt. Så gör jag mer än gärna det. Det är det minsta, det lilla jag kan göra i alla fall. För jag tycker att det finns för mycket egoism nu för tiden i världen. Och vi behöver fler goda handlingar och alltså människor som gör gott. Ja, jag vet där, det var väl några veckor efter att han hade gått bort. Så jag kände att jag har en alldeles för hemsk dag. Så då skrev jag till en kollega och sa att hon kan vara lite små tokig sådär av sig ibland. Jag bara, man kan behöva lite tokerier. Som att man kan du inte
typ hitta på något roligt och berätta. Mm. Så att hon kom ju förbi då. Så Ja. vi åt ju lite mat och så tog vi fram ett spel som vi hade fått och spelade det då med henne. Mm. Just bara för att försöka få det lite... Lite annat att tänka på. Ja, Lite. få ett avbrott ungefär i alltihop. Att bara få bara för en stund göra någonting annat. Och jag tror att det är bra och jag tror att det är någonting man behöver göra också. För sitt eget mående. Ja. För det är svårt att sätta sig in i era känslor, era tankar, ert mående. Nej men alltså, är jag hemma själv och sånt där. Ja. Jag måste se på plattan. Ja. Läsa någonting eller sitta och skriva på någonting eller någonting. Ja. Städa eller vad jag nu kan tänkas göra. Hålla dig sysselsatt alltså. Ja, men på något sätt vara sysselsatt. Mm. För om jag stannar upp Mm. så mår jag inte bra. Nej. För då kommer alla tankarna på honom och sånt där. Man minns för mycket och man känner saknaden mycket mer då. Ja. Och det är inte så konstigt. Nej. Tror jag. Och speciellt alltså som vi har sagt många gånger. Det är ju väldigt färskt. Det är ju inte ens ett år alltså. Det är Nej, gud nej. Alltså, och det är något annat som jag också har. Alltså efter hans död. Och det där att han var ju så förtjust i kakor. Ja. Idag om jag får bort till någon och blir bjuden på fika eller något sånt där. Ja. Jag har jättesvårt för att fika. Du har det? Ja. Okej. Alltså jag tycker ju om att baka och sånt där. Ja. Men nu. Alltså jag kan inte ens äta utav fikabrödet som är hemma i stort sett. Okej. Den han gick bort. Men är det för att du känner någonting, alltså att det är mot honom eller alltså hur? Nej, jag vet. Alltså exakt vad det är som har orsakat det, det vet jag inte. Det enda jag vet säkert, alltså kan säga det är att jag vill inte ha fika. Nej. Jag vill inte ha fikabröd. Det var ju tur att jag inte frågade om du ville ha fika. Ja. Det var ju bra det då. Men jag tror att det är mycket sånt där som man relaterar till han eller i andra sammanhang, andra saker. Men nu är det ju om Olof och jag tror att det är det du relaterar till. Olof som tyckte om kakor och fika. Ja. Och för dig blir det kanske lite traumatiskt den här själva fikan. Alltså förstår du vad jag menar? Ja. Det är vad jag kan tänka liksom som ploppar upp i mitt gammelhjärna här. Ja, men jag brukar säga det när bara, för ibland brukar jag ha en fikastund på fredagarna på jobbet. Och jag brukar säga att jag kan sitta med och vara med under fikat, men jag vill inte ha någonting utav det. Så mina kollegor får som fika. Ja. Är det något annat sånt där du har som har blivit efteråt eller? Alltså det är som jag har som starkast kan man väl säga. Han var förtjust i chips, men jag har inga problem med att äta chips. Det kan jag äta. Men det kan ju vara det här att du bakade åt han, och allt det här att det sitter, alltså, det är svårt för mig att förklara det, men det kan ju vara någonting, alltså med det som gör att det blir för nära inpå. Ja, det är ju mycket möjligt. Ja, det är det jag kan tänka, men det är ju, det är som, vi sörjer ju alla på olika sätt. Så att det är ju, men jag brukar ha så här, först och främst ska vi göra så här.
det här ljuset tänder vi idag för att hedra Olof. Och för att han är med oss. Ja. Och bara ett sätt att hedra honom på. Jag brukar fråga gästerna innan vi avslutar. Har du någonting du vill dela med dig till andra, så som ett ordspråk eller någonting? Alltså, förstår du vad jag menar? Jag brukar säga, var rädd om eller behandla andra som ni själva vill bli behandlade. Och sånt. Är det någonting du vill dela med dig som man ska ha med sig i tanken sådär? Eller? Jag skulle säga, se till att älska era barn så mycket ni bara kan. Se till att ge dem massor med kramar även när de inte vill ha det. Ja. Låt dem få känna eran kärlek. Det är vad jag skulle säga. Jättefint. Och med det, Alma, nu ska jag inte säga fel. Får jag tacka dig otroligt mycket för att du ville komma till podden och berätta den här hemska historien som du har fått uppleva. Jag är supertacksam för det. Och är det någonting du känner sen att du vill tillägga eller spela in igen, du vet vart det finns. Det är bara att höra av dig. Micken och det här finns alltid tillgängligt. Så att du vet. Och med de orden och tacken en gång, och jag verkligen beklagar. Hörni gott folk. Hoppas att ni tänker till där ute. Är rädda om varandra med era nära och kära. Och gör det väldigt enkelt. Tänd ett ljus för oss som har lämnat oss varje dag. Om inte annat en gång i veckan, men glöm aldrig bort dem. För de är en del av oss oavsett vart de än finns. Kärlek och respekt till alla. Och på återseende. Tjingeling.